Väldigt hög lön som läkare, men det beror mycket på att hon är arbetsnarkoman och jobbar så hårt för att få det funka. Kolla, här är en fin å som kommer från den här det här kärret. Så det här är heliga jordbrokärrets vatten. Ja, allt är heligt här. Och vi är heliga också. Ja. Bara så du förstår. Så här rinner heligt vatten från en helig källa. Från jordbrokärret. Jordbrokärret. Freddy. Ja. Freddy är en pigg liten kille. Bra att vi har med oss honom. Han ställer massor med frågor. Mycket befogade frågor. Ja, det är det. Relevanta. Och här är ju grönsakslandet. Jaha. Är det någon som odlar här? Det är några turkiska bönder som har fått hyra det här. Jaha. Från kyrkan tror jag. Jaha. Eller från kommunen. Jaha. Men det är någon turkisk man som arbetar i kommunadministrationen som har fixat det här. Jaha, kul. Ja. Där har de två män idag, eller? Jag har aldrig sett dem faktiskt. Jag gick en gång och försökte prata med dem. Ja. Men hon kunde inte, varken svenska eller engelska. Nej, det är någon folk där borta. Det är någon provisorisk grind här också. Det är någon folk där borta. Det ser lite nytt som har nu. Ja, det är någon som kommer. Ska vi prata med dem? Kommer han hit då? Det verkar som att han kommer. Jag ser inte det. De vill ju inte att vi filmar dem såklart. Så du ska sluta nu. Men det här är ju allra heligaste marker egentligen. För här är kungshögarna bakom här. Aha. Och där finns hela den här kungsåsen med gravplatserna. Mm-hmm. Där också. Så det är ju inte särskilt lämpligt att turkarna har det. Men det är ju dagens krigsfakta. Turkarna har övertagit Jordbro. Och det här är ju det är kännetecknat det hela. Vad då vad turkarna menar för det? Hela Jordbro centrum förvaltas av dem. De har alla affärer då. Jaha, det är mycket turkar som har. Ja. Jaha, vad fin häst. Det här är fint, verkligen. Ja. Ja, hej på dig. Hej! Hej! Är det du som äger det här? Som, rättare sagt som bor där uppe, eller hur? Ja, precis. Ja. Ja. Grå häst. Fint. Matchar dig så att. Vi ska vandra in på kungshögarna där. Ja, det går bra. Ja. Där finns massa hästar. Är det mer hästar där? Kolla, massor är det där. Jag vet inte vad de gör där. Jag ser ingen enda häst. Jag har läsglasögon på mig. Gud, gud, vad är det där? Är det det? Där borta är något mörkt. Bort mot vägen där. Innan de där bilarna, där är några stycken.
Hur ska vi göra efter att vi sett kungshögarna här? Wow! Hej hej! Det ser fint här borta nu, eller hur? Ja, väldigt. Förresten, den här hästen som kom sist nu, ja, reds av Dan, som är amerikanen som äger de där fälten. Han köpte dem för 1 miljon. Köpte nyligen. Ja. Visa inte att du filmar nu. Jag vill prata med honom, annars kommer han inte prata med mig. Ja, jaha, jaha. Kan du ta ner kameran? Ja, ja, ja. Nu. Jaha, han kommer tillbaka. Ja. Ja. Jaha. Hej på er! Vad heter han? Hull. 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 Hull heter Tintin. Okej. Okay. Trevligt att träffa er. Har ni varit där redan? Ja, vi har varit där redan. På högarna, ja? Ja, jag har visat högarna. Och den här killen på den här hästen, han är ägaren av den där maskbiten där. Och amerikanen. Vilken? Han har jobbat på Danske Bank hela sitt liv. Det är mycket märklig figur. Ni måste, ifall ni har möjlighet, prata med honom. Jaha. För han blev bjuden till vår promenad också. Jaha. Ja, det var han. Han bröt inte på amerikanska. Nej, men han har ju jobbat här. Ja. Vem är han? Dan heter han. Kittlar gott i magen. Men jag ska visa Hans kungshögarna. Ni har sett dem redan, eller? Vad är kungshögarna för något? Vill du komma med oss? Vad är det? Så jag ska visa till dig en gång till. Jag fick inte se, jag gick den häst. Ja. Så ni har inte sett kungshögarna? De gick för snabbt. De gick för, vi hann inte med dem. Vad har han här? Nej, men kom då. De som har inte sett kungshögarna, det är därför vi kom. Vi måste ju se kungshögar. Våra vikingahögar är ju begravda här. Vikinga kungar är begravda här. Vikingkungar? Kungarna? Vikingakungarna? Ja. De var kungarna. Ja. Verkligen kungar. Ja. Vikingkungar. Verkligen. Det är därför det heter Kungsvi här. Ja, fast de hade inte så stort slott på den tiden som kungen har idag i Stockholm. Karlsvi heter, och Karl tidigare kallades ju kung.
Här finns det några högar också, ser ni? Ja. Här finns det några högar. Ifall man går dit så ser man att det är många högar här också. Ja. Jaha, ja. Hela det här fältet är sånt. Och här är den där platsen där vi vill bygga gravida kvinnors hus. Som heter Frejas väntanstider. Ja. Här vill vi bygga den. Ja. På den här plätten. Säg det en gång till. På det här fältet vill vi bygga hus för havande kvinnor. För det finns inte ett enda kvar längre. Nej. Och den ska heta Frejas väntanstider. Jaha, på smällen det låter superbarnligt. För att man behöver ju skydda gravida kvinnor och deras barn. Ja. Ifall de har några bekymmer så ska de ha här ett ro. Ja. Och härlig plats att vara. Vadå? Och här, där är de vikingahögarna. Där är vikingahögen. Havande betyder gravid. Det visste du, eller? Att de är på smällen. Man ser, jag är på väg att hava. Jag är havande. Ja, då betyder man att man är gravid. Jag har hört det folk. Ja. Det är graven. Nej, precis. Men det är mycket fult att de har kallat det så för svenska faktiskt. Ja, och gift då. Precis. Men man kan ju bli förgiftad av någon annans tunga. Hela personen. Så nu ska vi gå. Vi ska gå nu och du får se de här fina gravhögarna. De är här. Är de fina? Jättefina är de. Kolla långt. Är det en väldigt klappvänlig, ja? Extra grej. Extra tub. Ja, det heter någonting snörum eller någonting. Det här torpet. Det var någonting med snö att göra. Där är hon som red förbi oss. Där är stallet förmodligen. Vad gör du? Där är hästen som red förbi, ser du? Han bor där. Hur många hästar har du? Vad är den andra? Ja.
Här är kungshögarna. Det är en kungshög. Va? De är många här. Ja, det är de högarna. Kom, vi ska gå här. Vi ska gå där. Ska vi ta en omväg som är lite snabbare? Precis, det är det vi ska göra. Var försiktiga lite med... Hästbajs! Det finns hästbajs! Men här är de fina kullarna alltså. Och där ser du vad stora de är. Där. Ja. De är väldigt fina här. Mm. Så här ligger. Kolla, den där stenen, den där stora. Och vi ska gå till den stenen sen. Ja. Ja. Och vad är det här? Jag vet inte riktigt vad den kallas, men jag skulle kalla den Karlsvipärlan. Men det finns ju inga pärlor här. Hur ska vi kalla den? Kungshögstenen, så ska vi kalla det. För det här är, nu står vi mitt på en kungshög. Vad är kungshög? Här ligger någon kung som har, för det här är Karlsviåsen. Där är också en häst. Och där var, ja. Där var hav förut. Mm. Och vi kom därifrån, så det här var fyllt med vatten förut. Här var det hav, ja. Och här, men här bodde de. Havsbotten. Men varför är det sådana grejer där borta? Där är turkarna som har arrenderat mark från kyrkan eller kommunen. Förmodligen kommunen, för han är kommunanställd, han som... De har betalat lite så får de ha marken där och bo tydligen där och odla grönsaker. De odlar grönsaker där, ja. Men det var en kille som red häst. Vem är han? Han rider där, ser jag honom. Nu försvann han bakom. Men han är där. Och han har köpt den här marken som är grön. Ser du den där gröna plättarna där? Ja. Han har köpt det. Ja. Förra vinter tror jag de... hade det avtalet. Från... Vad är det här bruna då? Och det är den där turken som har grönsaksodling där. Men den gröna plätten hanteras av en annan. Så vart? Är det. Så det är kyrkans mark. Fast för kyrkan har ju stulit det från urfolket genom att mörda dem. Så är det. Vadå? För kyrkan kom hit... Kristna kyrkan kom hit bara några hundra år sedan. De säger att de har varit här i 1000 år, men jag är faktiskt osäker om det. Det verkar som att den historien är falsk. Det är mest sannolikt att de har varit här bara ett par hundra år. Mm. Vad hette de? Napoleons tid skulle jag tro mer. Kanske lite mer. De hade inte så stor makt. Och de, vad gjorde kyrkan? Så de mördade de här urfolken, slaktade tills de antog deras tro. Varför? De började tro på Jesus. Och... Ja, varför? Bra fråga. Där går de där nere. Ja, där går Agnes, ser du? Med Angie. Hej! De hör inte. Men nu ska vi gå upp där. Men här ligger de riktiga vikingakungarna. Och det här kan man äta faktiskt. Det här är syrblad. Det kan man göra god soppa av. Vart? Smaka. De här? Ja, de gröna. Du smakar först. Jag har redan ätit upp den. Det finns en hel del här. De är god. Det är jättegod soppa blir det av dem.
Ät av naturen. Det är vitaminer. Ta inte mig för det. Vad sa du att de här bladen heter? Torrsyra. Nej. Syrblad. Syrblad. Är det här den? Ja. Ja, det är inte torrsyra. Vänta. Det var bara översättning från lettiska. Det går. Kan man göra soppa? Ja, jättegott med köttsoppa. Precis. Har du hittat kameler? Ja, men det finns ju överallt. Vart? Ser du några? Här. Där. Ja. Gå upp. Vart? Ta den där. Finns en. Gå fram. Gå fram. Stopp. Vänster hand. Där ju. Nej. Nej. Herregud. Ja, och där också. Vad? Är det här löven? Men testa, de är alla, de är inte giftiga. Var är de? Här finns en massor. Får du se dem? Ja, mamma! Sjunger lite. Jaså? Kolla vilka stora syrblad. Jaha. Det är en riktig fest blir det här. Här kan man festa på dem ju. Ja visst, men det är faktiskt nyttigt. Ja. Gräset är också jättenyttigt. Det blir ju... Du kommer ju ha ätit bra nu. Du kommer ju ha ätit din måltid redan. Du kan kliva under det där stenet om du törs. Freddy, törs du kliva under den? Jag törs du. Jag har sovit där. Har du sovit där? Ja. Fem minuter. Den ser så häftig ut. Den ser ju så att det skulle ramla, va? Trilla ner. Rulla ner för backen. Det häftigaste fotot du kan få. För den är verkligen ostadig.
tror man när man står här. Men det är inte sant att den står upp faktiskt. Ja, den vilar på en smal. Ska vi ta i lite och välta ner den ner på kanten? Och myrorna bara, nej! Takta, det kommer stjärnan! Och det bara smack. Och det var en gräshoppa. Och en groda. Smack, plask. Det är bara en grön skvätt som bara sprutar. Där ligger det ju! Ja. Ja, kanske kommer ut sen när du sover på natten genom öronen. På morgonen så är det såna gröna blad som kommer ut på kudden. Mamma, men då är mamma som har lagt dit dem, så hon luras. Då säger mamma, titta, det har inte så mycket kommit ut ur öronen. Växt ur öronen. Kan inte tro på allting, i alla fall inte när jag är på besök och ser. Tack, det är för tvärsättarna. De kryper in också och bygger bon och hatar och föder upp ungar. Vet du vad tvärsättarna är, den där konstig skärt som har en liten klo? Jaså? Ja, de kan byta hål på strömmingarna, det hör ingenting. Tror du på det? Nej. Där finns en stig. Här finns en stig. Lite till. Har du till Agnes då? Ja visst. Det här blir gott till korven. Det här var en stig. Ja. Du kan ta en mamma. De är så stora, de är enorma är de här. De har växt på någon skithög förmodligen. Men man kan ju äta den. Man kan ju dra bort smutsen. Ta gräs! Nej, gräs gör vi inte. Gräs har vi där också. Men man kan väl äta gräs? Det kan man faktiskt. Men det är inte så jättegott. Det är inte så jättegott, men det är nyttigt ändå. Så ifall det... Vi kan se... Bladen, kan vi säga. De är typ som grönsaker. Och gräset också. Fast det är inte så gott. Ja. Jag kommer få hicka idag. Ja, det är bra, bra. Låt den hicka lite. Men vi kommer ju vara snart framme, för vi tog ju om... Det är där vi ska hälla. Ja, det är där. Nej, men där, rakt fram. Nej, nej. Jag trodde det var bonden som var här var anlitat. Ja, men det skulle passa bra faktiskt. Ja, det... Det får vi ta till mid vinterblot. Ja, just det. Vi får komma hit då. Jag tog ju med bitta till... Vikingarestaurangen i Gamla stan och hällde mjöd i här henne. Oj, oj, oj. Då... Det tyckte hon var gott. Det var jättegott. Ja. Vi måste gå dit. Och stark där också så han blir lite mjuk, extra mjuk blir han. Ja. Och dit. Ja, det var dit, ja. Det var ju snällt av dig. Det var en rolig väg. Och så var det god väg. Och så var det fin väg. Tre grejer. Oj, oj, oj. Och den högen alltså, ser ni? Mm. Vart? Den höga högen här. Ja, med ett träd så. Ja. Det var väldigt, väldigt fin hög. Jag är väldigt lockad att ta fram min spritflaska. Hela sprit på det, tutt eld på hela.
Så den här högen har jag på min tavla. Så när vi kommer hem, då kommer du se att jag har den på min tavla, den här högen. Jag sa att du har... Ja, den här högen har jag på en tavla. Nej, den är målad länge sedan. Och den är ju... Det är en rysk tavla som jag köpte i Sankt Petersburg på konstgallerian där. Den största... Det är konstnären som har varit här och målat den. Nej, den är inte målad här. Nej. Men den visar mig vägen. Jaha, okay. Att vid den här högen ska vi ha vår urfolksby. Ja. För den tavlan köpte jag på Ermitage i Sankt Petersburg. Jaha. Men du kommer se varför jag säger det. När du kommer till vår eldplats. Ja. Till Perskulle, då kommer du förstå. Ja, okej. Okay. Mamma, hur snabbt går du att äta? Nu går vi. Och där bor Dan. Det är hans hus där. Ja. Han som red förbi. Ja. Och där ser man den stora eken. Och där finns en vacker runsten. Ja.